Ja, vi har på morgonen här fått svensk mäklarstatistik där vi ser dyrare bostadsrätter men billigare villor i oktober. Och hur mår bostadsmarknaden och hur har prisbilden utvecklats i landet? Och för att få svar på det så har jag med mig Irja Amolin, vd på Bjurfors. Välkommen till EFN. Tack, god morgon. God morgon. Generellt sett så är ju oktober månad en svag månad när det kommer till bostadsmarknaden, enligt er. Och vad är det som sticker ut i oktobers mäklarstatistik? Ja, men precis som du säger så brukar oktober vara en svag prisutveckling som vi ser. Tittar vi på svensk mäklarstatistik för oktober nu så ser vi att bostadsrätterna faktiskt har ökat 1,7% medan villorna backar 0,7%. Men det som sticker ut skulle jag säga det är Storstockholm där vi ser att priserna faktiskt har gått upp hela 3,3%. Så att det är dragloket till hela den här positiva utvecklingen som vi ser för månaden. Och ser vi någon tydlig trend då i utbud och efterfrågan som påverkar den här prisbilden i landet? Ja, men jag skulle säga om vi tittar på hela landet så har vi en väldigt, väldigt blandad bild. Som sagt, det är Stockholm som sticker ut som draglok. Det är här vi ser att trender brukar starta också om man ser en förändring i marknaden. Tittar vi på Göteborg och Malmö så ser vi en något svagare utveckling där vi faktiskt ser att både bostadsrätter och villor backar i oktober. Bostadsrätter var ju såklart, de var ju upp, det var tydligt upp på både 1 och på 3 månaders sikt i Stockholm. Men villaförsäljningen ser då ut att ha varit ner i hela landet. Och vad skulle du säga att denna skillnad beror på? Ja, men precis som vi var inne på så brukar hösten ha en lite svagare prisutveckling. Så att villorna backar, det är egentligen det vi brukar se. Så det som sticker ut är att det är bostadsrätterna som ökar, skulle jag säga. Så att, Och ser vi till antalet försäljningar så sjönker dessa under oktober. Både på bostadsrätter och på villor. Ja. Vad är dina reflektioner på det? Här skulle jag säga att det är ganska svårt att uttala sig om en specifik månad. Det är svårt att dra en trend baserat på en månad bara. Men däremot om vi tittar på hela året. Hittills i år så ser vi att antal försäljningar har ökat. Vi ser att det omsätts till högre snittköpeskilling och också ett högre värde. Så att, positivt även där, även som sagt om det backar något i oktober. Och hur ser antalet visningsbesökare ut då? Ja, men här ser vi en lite piggare marknad. Vi ser att det är flera besökare på våra visningar. Jag skulle också säga ett tecken på att marknaden börjar vakna till liv är att om vi tittar på en lite kortare period. Vi har ju haft ett historiskt sett extremt högt utbud. Och här ser vi faktiskt i hela landet att det sakta börjar, vi ser en liten trend på att det börjar sjunka. Vilket också är ett tecken på att köpare och säljare har en större benägenhet att hitta varandra. Och hur ser budpremien ut i ett sånt läge generellt? Även här positivt. Vi har en positiv budpremie på 1%. Ja, så att vi budar upp priserna vilket också är ett tecken på en normaliserad marknad. Att köpare och säljare hittar varandra. Syns det någon skillnad på bostadsrätter och villor när det kommer till budpremier? Ja, men det gör vi. Vi ser att det är bostadsrätterna återigen här som drar upp den positiva budpremien. Så att villorna sjunker något om vi tittar över oktober. Och om vi går tillbaka till september så fick vi ett stimulanspaket från regeringens håll. Och sen så har vi dessutom fått Riksbanken som har sänkt räntan till 1,75%. Ser vi några tecken då på en ökad efterfrågan hos köparna eller på bostadsmarknaden rent generellt? Ja, men det skulle jag vilja säga. Även om Riksbankens besked var väldigt väntat så var det också väldigt viktigt. Det signalerar stabilitet och långsiktighet. De går ju också ut med att de faktiskt kommer behålla den här nivån under en längre period. Vilket skapar en trygghet på marknaden. Och den psykologiska effekten ska man inte underskatta. Även stimulanspaketet gör ju också att man ser att det kommer. Det finns ett uppdämt behov av att byta bostäder. Det är många som har avvaktat under den här perioden som vi har bakom oss. Vilket gör att det faktiskt blir man har större tillförsikt och en säkerhet i marknaden som gör att vi ser att man vågar agera på ett annat sätt. Tack Irja Amolin för att du gästade. Tack!